God dag allesammans. Alltså kolla, the struggle of having ett stort bröst och ett som är mindre. Det är alltid så där. Hur mår ni? Jag mår bra. Jag har tänkt, jag frågade er på Instagram, eller de som följer mig på Instagram, vad jag skulle filma för video idag. Och det vi kom överens om var att jag ska filma en helt oredigerad vlogg. Därav att jag inte klipper någonting. Gud, vad är min laddare? Jag har ju min den här spegeln, men det lyser rött där för att batteriet är slut. Kolla, jag får logga med min jättegamla kamera, den här Canon Legria Mini. För att alla andra kameror som jag har, då, jag har dragit ur batterikablarna. Jag kommer inte ihåg varför jag gjorde det, men jag tror jag var på att städa där förut, eller vad det nu var. Här har jag den. Jo, jag har tänkt att, nu står det ladda batteriet på den här kameran också, fan. Ja, jag har tänkt att jag ska vlogga idag. Alltså idag är det söndag, det vill säga samma dag som jag ska lägga ut den här videon. Så att ni får hänga med mig fram till 6 ungefär, för klockan 6 så jag tänkte att jag ska lägga upp videon. Och då kommer jag inte redigera någonting. Utan jag bara lägger upp den precis som den är. Och nu i alla fall så är jag lite stressad, för att nu är klockan 09:43. Och om en kvart kommer Lisette. Och jag tänkte att jag ska hinna sminka mig innan hon kommer. Inte så mycket, jag har precis bara tagit lite mascara. Och så brukar jag ta den här. Från Charlotte Tilbury, det är typ som en primer som... en primer som gör att man får lite glow. Men som också typ ger lite täckning. 2% täckning, 5% täckning. Gud, nu är det här... Skitsamma. Ja, vet ni varför Lisette ska komma? Jo, för att ni vet kanske att Lisette har ju en podd tillsammans med hennes kompis Albin. Albin behöver nu, den heter Hjälp mig, podden. Och den är jättebra, så det är typ den enda podden som jag lyssnar på nu för tiden. Den och olika radioprogram, typ P3 Dokumentär, P1 Dokumentär och sånt där. Men annars är det bara Lisettes och Albins podd som jag lyssnar på. Och nu så har Albin behöver ta en liten paus i ett par veckor. Och under tiden som Albin tar en paus så ska jag vara vikarie. Så att Lisette kommer hit för att vi ska podda helt enkelt. Och det var så himla länge sedan jag poddade, så jag är lite nervös. Hej hej! Helt oredigerad. Helt oredigerad. Det är rätt. Det värsta, det känns som att det är, när jag vloggar, då filmar jag, alltså en vanlig vlogg så brukar det vara typ 2 timmars material. Och så klipper jag ner det så att det blir typ 20 minuter. Ja. Och det är ju inte för att jag klipper bort massa smaskiga detaljer, utan det är ju för att man ofta sitter och typ pratar. Nej. Man sitter och pratar om så här helt intressanta grejer. Ja, som man där och då tycker är liksom intressant. Och sen när man kollar på det så är man på att somna typ. Ja, för jag satt tidigare när jag sminkade mig, så satt jag och berättade. Ja, men för att jag har dragit ur alla kablar från mina laddare. För jag har städat, så därför vloggar jag. Alltså vem bryr sig, herregud. Det är det. Nu har jag i alla fall Lisette kommit här som sagt. Ja, det som hände nyss var att batteriet tog slut. Så att nu är kameran inkopplad i laddan. Här har vi alla grejerna. Alla grejerna. Och vi använder Anders strumpor här som puffskydd. Puffskydd. Och det är jag som är på strumporna. Jag tror inte att det syns kanske, men det är jag. Och Rasmus och Ronny sen, de får vara med här inne. För att Anders, han står här. Vill du berätta vad du ska göra? Vet ni, vi var med hundarna i rastgården i förrgår, och då var det en gubbe som var jättekaxig mot oss. För våra hundar, de började skälla på hans hundar. Han bara, är de inte tama? Vi sa han så? Ja, är de inte tama? Våra bästa. Vi bara, jo, alltså de brukar vara. Ja, och då gick vi i alla fall, för att våra hundar skällde hela tiden. Och då så sa jag, hej då! Och då så sa han, hej då! Nu går jag och vaccinerar mig i 3D-spruta. Tredje dosen. Yes. Bye. Lycka till älskling. Tack. Här har vi en fråga. Mm-hmm. Kommer det fler avsnitt av hennes podd om Power Queenor?
Jag vet faktiskt inte. Det beror lite på ifall jag får finansiering eller inte. För att jag gjorde ju inte den podden själv. Nej. För de som inte vet så hade jag en podd som hette I kvinnans fotspår med Therese Lindgren. Och vi gjorde en säsong med 5 avsnitt. Och jag skulle jättegärna göra en säsong till nu i år. Men jag gjorde inte den podden själv. Så jag betalade någon som klippte den och gjorde research och sånt där. Och det var ganska dyrt. Ah. Så då måste jag få in någon som, alltså sponsor. Ja. Så det inte går minus. Ja. Som jag och Albin gör på denna podden. Jag skojar bara. Är det så? Men bli Patreon. Nej, nu gör vi inte det. För vi har jättefina Patreons. Innan så gick vi minus. För vi betalar ju varje månad för att få lägga just det, ut. Det kostar ju. Ja. Det är många som skriver att de älskar den podden. Mm-hmm. I kvinnans fotspår. Trevligt. Ja. Nej, men säg inte så. Varför säger du så? Ja, men min hårfärg. Jag vill den är inte ful. Jo, den är gul. Och så har jag klippt håret. För att det blev så... det blev som sockervadd, håret. Så det var bara fram med saxen. Ja. Ja, då får vi se om jag kan bli blond. Mm. Mm. Om ni inte följer Lisette på YouTube så gör det. Hon håller på, du håller på att testa Olaplex nu. Ja. Alla stegen, alltså jag ser så mycket fram emot den här videon, ska bli jättespännande. Ja, jag har en liten paus från YouTube just nu då. Ja. Men jag kommer tillbaka i februari. Ja, och det är ju imorgon. I slutet av februari blir det faktiskt. Jag ska hinna få min medicin. Februari 2025. Ja. Ja, just det, för att Lisette, vi har precis suttit och pratat om det. Det här är hennes journal. Ja. Lisette har fått en diagnos. Ja. Och det är surprise. Ja. Surprise. Vad kan det vara? ADHD. Ja. Och herregud vad folk håller på och skriver till dig på Instagram story. Det finns, nej, vad är det de har sagt? ADD, ADHD. ADD finns inte. Och... ADD finns inte. Vad är det? Nej, just det, du sa det ju det att Anders skriver och frågar om han får komma hem. Nej. Jag visste inte. Stanna ute. Ligg i sängen upptagen. Nej, ja, men det har också varit såhär, har du tänkt, det är så kul för jag har ju stått i kö jättelänge och så var det någon som skrev så här: har du tänkt på att dina symptom kanske är stress istället? Du kanske inte har ADHD. Stress? Man kan få samma symptom, det kanske man kan få, men jag tror att efter att ha gått igenom, man får gå igenom jättemycket innan man ens får ställa sig i kö. Jättemycket innan man ens får ställa sig i kö. Nu ska jag sminka dig. Ja. Nej, vet du vad jag tänkte att jag ska göra? Nej. Jo, för att jag ska idag på husvisning. Ja. Klockan, vilken tid var det nu då? Vi skulle... 13.45. 13.45. Det är som att jag är din lilla assistent. Ja, jättebra. Så 13 tänkte vi åka här hemifrån. Vi ska lämna hundarna hos mamma. Och nu är klockan 12. Mm. Så nu ska jag få sminka Lisette. För min sminkutbildning, ni vet. Jag håller ju på att utbilda mig till makeupartist. Det är lite vägen mellan. Åh, gosisar. Och nu kom Anders hem. Hallå? Hallå? Hur gick det? Ja, bra. Är du vaccinerad? Ja, nu är jag friskare än någonsin. Det gick ju bra som helst. Fick Moderna idag, så nu har jag en cocktail. Jaha, vad hade du i mun då? Pfizer, 2 gånger. Jaha. Jag har fel sida. Här. Där är den. Så nu är jag tillbaks. Vilken snabb frisyr du har. Ja, eller hur? Du springer. Ja, det blåser ju. Det är vädret är skit. Vädret är skit. Ja, det är skit. Hur har du varit med? Bra, tack. Nu är vi precis klara. Oj, jag glömde stänga fönstret. Jo, som sagt. Nu så ska jag... göra bara en sminkuppgift på Lisette. Och det jag ska göra är att jag ska göra en eyeliner. Och här har jag ju mina grejer. Lisette, ska jag hjälpa dig plocka undan? Nej, det är långt. Jag har redan plockat. Vad snabbare var? Eller har du gått 2 timmar redan? Ja, 1,5. Ah, nice. Annars får du
okej. Okay. Jag har inte skolan i sätt, så kan jag gå dit först. Skämtar du? Ja, det gör jag. Ja, men gud, skämt, vad du... Nej, det var lite kul om det inte var skolan. Jo, dagens ut uppgift, skoluppgift, det är liksom en hemläxa som jag ska skicka in och få godkänt. Jag ska göra eyeliner på 5 stycken olika människor. Så Lisette får bli den första. Jag får inte göra på mig själv. Och det är så jobbigt. Jag har övat både på mig själv och på Lisette tidigare. Men det är så jobbigt för att vi har fått såna här cake eyeliner. Alltså sån här som man då doppar penseln i vatten först och sen gör så här. Jag tycker det är jättesvårt för att jag är inte van. Jag ska se vart jag har den lilla penseln. Och sen har både jag och Lisette lite så här hooded eyes. Så att då tycker jag att det blir ännu svårare när man har lite litet lock. Men då kan vart är min... Pensel? Nej, vart är den? Här. Är den här? Lisette, ja. Det jag ska göra på dig idag är att jag ska göra bara en eyeliner. För att när du var här sist, jag filmar fortfarande, så gjorde jag en eyeliner på dig. Och vi tog foton. Du har ju så långa ögonfransar. Man såg inte att det var en vinge. Jaha. Du hade, jag ska visa dig fotot. Alltså, du har ju så långa fransar. Lisa har hur långa fransar som helst. Ja, jag har använt ett serum. Ett hemmagjort serum. Nej, det är jag. Men var det den här vi använde sist? Lisa är ju makeup-artist, så när hon var här sist så hjälpte hon mig jättemycket. Ja, det var den här. Men har du någon annan... Den är så jävla tjock. Ja, men av dina privata, tänker jag, som kan vara lite lättare för dig att använda. Ja, men för jag behöver verkligen hjälp. Gud, så svårt det här var. Den här har jag. Men det här är, det står Anastasia Beverly Hills, så att jag undrar om det här är egentligen för ögonbryn. Men den kan man använda ändå. Den är jättebra, för den är så tunn. Men vad tänkte jag på? Jo, det som kan vara väldigt bra när man gör eyeliner, det är att du tar upp lite här. Jag kommer kolla just neråt. Just det. Be aldrig personen att blunda, för då spänner du vissa muskler i ögonen, vilket gör att det kan bli svårare att göra en linje då. Så tar du upp så. Och så lägger du... Ja, precis. Så som vi pratade om förra gången. Du lägger den mot fransarna. Tycker du att jag ska stämpla så här dusch? Eller ska jag dra? Prova först med att stämpla. Det kan ibland vara enklare faktiskt. I och med att den är så tunn också. Mm. Nu luktar jag handsprit här. Mm. Se till om du... Om jag vill. Har ni inte fått koll på klockan? Nej. Klockan var 6:12. Så bara blinka. Det började jättebra. Gjorde du det? Mm. Kolla spegeln. Den är lite men långt. Wow! Eller blev det för tjockt? Nej, det tycker jag inte. Gör det ännu tunnare längre in mot. Ja. Nej, men det är nog bra att du stämplar så där. Det är jättebra att det var så nära fransarna också. Ja, det lärde du mig. Mm. Ska du göra inne där nu eller vad där ute? Vad tycker du? Nej, men det väljer du själv för att... Ja, då tror jag är inne. Jag gör okej, nog vingar. Då ska jag kolla åt det hållet. Ja, just då det. Då blir det lättare. Ska jag ha... Hur ska jag hålla på dig? Så här är nästan lättare faktiskt. Men ska jag... Det är lite kall. Men gud, jag tror jag har gjort den lite för torr. Mm. Kul att visa ryggen för. Vad då? Men för dem. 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 Det känns nästan som att jag...
gör en dans på dig. Jag sitter så himla in. Alltså jag sa det. $1. One, only one? Ja. Ten. At least. Okej. Okay. Här hade man ju gärna haft lite bakgrundsmusik i videon. Spola bara fram så här. Ja. Det tar inte så lång tid. Är det inte rätt nice att det blir en lång vlogg då? Vem var det? Det är någon i lägenheten. Det är kul. Gud! Ja. Nej men nu gick det jättedåligt. Det blev väldigt tjockt där. Ja, men det är lugnt. Jag ska ju också anpassa det här efter din ögonform. Jaha, hur ska det vara då? Ja, vi konstaterade det sist att du har mandelformade ögon. Ja, om det är tjockare så gör man den ju rundare. Ja, och vill man ha rundare eller vill man inte ha rundare? Ja, men vi säger att jag kanske vill det. Ja, det säger vi. Mm. På det här utbildningsmaterialet, herregud vad långt klipp det här blir. Men jag kan säga klart bara att på det här utbildningsmaterialet där jag har läst om hur man gör eyeliner, då gör de hela vägen in i ögonvrån, alltså så långt det går. Mm. Ska jag göra det? Mm, försök med det. Det här blir svårt. Alltså du har så jävla långa fransar. Mm, förlåt. Men den blev ganska bra. Så. Jag ska hämta en tops. Bli inte arg. Jag tycker det ser jättebra ut, Therese. Okej. Gick inte så snabbt bara. Jag återkommer när vi är klara. Bye. Vad tycker du? Jättefint. Tycker du det? Mm. Det är wow. Så svårt. Alltså det är svårt att göra på sig själv. Men det är next level att göra på någon annan. Mm. Alla har ju olika ögon också. Eller ingen har ju två identiska ögon. Nej. Och det är ju så himla svårt, tycker jag, när man gör vinge. Jag hatar att göra vinge. Både på mig själv och på andra. Ja. Tycker det är jättesvårt. Alltså, något som jag verkligen har upptäckt nu när jag går den här utbildningen. Mm. Det var typ som förra gången när jag gjorde röda läppar på dig. Jag bara, men nu är de symmetriska. Och så ställde jag mig bakom dig och kollade i spegeln. Då var de inte symmetriska. Hur kan det vara så? Nej men, ja. Alla är ju snea i ansiktet. Ja, men jag ser att du är rak när jag har gjort läpparna. Ja. Och så tittade jag där när det blev spegelvänt och då var det, alltså jag fattar inte riktigt hur det går till, men det är verkligen så här någonting som jag har lärt mig nu. Så ibland när jag vill göra mig riktigt, riktigt fin, alltså när jag ska sminka mig själv 10 av 10, då går jag in på TikTok och använder inverted filter. Och så gör jag så här klick, klick, klick så att jag ser hur jag ser ut. Alltså så här, för jag måste se både spegelvänt och vanligt. Men gud, vad smart. Ja. Jag har inte tänkt på. Likadant när jag gör min bena. För att jag har märkt att jag alltid gör min bena lite för långt åt det ena hållet. För att i spegeln ser det rakt ut. Men så när jag gör inverted filter. Jag bara, men gud, den är ju helt jävla wonky. Men gud, jag har inte tänkt på det. För jag ser ju mig själv så här. Ja. Som i spegeln. Jag vet inte hur du ser mig. Nej, exakt. Det är förutom jätte... där då. Ja, vi är ju vana för att vi ser oss när vi liksom filmar. Ja, men det är ju faktiskt också en big mindfuck. Jo, många blir så här. Är det så jag ser ut när man filmar dem? För man ser bara sin spegelbild. Ja. Min dejt är ganska sned. Eller kanske jag inte ska se. Okej, hej då! Hej då, Lisette! Hej då! Hej då! Vi ses på onsdag! Hej då! Bra poddat! Lycka till med klippningen! Ja! Ha det! Hej! Vad skönt. Jag skojar. Nu ska vi åka på husvisning, Anders. Ja. Är det någonting som du vill berätta om huset? Du behöver ju inte berätta vart det ligger. Att det är ett stort hus. Fint. Spahus. Ja, det här är liksom inom kategorin spahus som jag brukar kalla det. Alltså fyrkantigt. Ser lite ut som en... Lite arkitektritat. Inte ett vanligt svenskt hus. Ja. Så kan man säga. Container. Ja, containerhus. Det ser lite ut som en barack. Jag håller inte Obama. Med dig. Obama. Alltså... Nej, barack. Det ser lite ut som en sån barack, alltså att det bara är fyrkantigt och så är det typ ett fönster. Men jag tänker så här.
Det kanske får vara fult av, men det kanske är jättefint där inne. Och man det är bara... inte ett fult hus. Jag förstår inte varför du ja, men man har väl olika stil. Jag tycker det är fult, du tycker det är fint. Men jag tänker så här, det kanske inte gör någonting ifall det är fult av. Ifall det är jättefint inne och jag känner mig hemma och det är ett härligt område. Mm. Att hitta det här perfekta huset som både är jättevackert på utsidan och jättefint på insidan och ligger i rätt område. Jag tror att det är liksom så många miljoner bort så att jag får... Det finns nog inte. Alltså det här, jag tänker ändå så här, att det här huset är också ett hus som vi kommer mellanlanda i. Ja. Det här är inte, det huset som vi kommer flytta till nu, det är inte det huset vi kommer bo i när vi är 65 och går i pension. Nej. Kanske vi får oss att bygga ett eget istället. Då kanske vi får allting vi vill. Men kanske har lite mer tid om 5 år. Ja. Vem vet? Får bara stå och bli hammare och hämta brädor. Och såga den då. Kan vi inte ta en paus från vloggen där? Okej. Vi har ju fortfarande inte ensam tränat våra hundar. Så när vi ska på husvisningen så kommer vi lämna dem hos mamma. Som bor här. Pling, pling. Kan vi till mamma? Ja. Vi är på väg till husvisningen och leker en lek som går ut på att vi ska säga städer. Och om jag säger Stockholm så ska Anders säga en stad som börjar på sista bokstaven i Stockholm, det vill säga M. Och nu börjar vi. Nej, det här blir inget kul. Jo. Okej, Stockholm. Moskva. Aten. Närke. Enköping. Gnesta. Angered. Anders säger att Angered inte är en stad och jag säger att det är en tätort, det vill säga stad. Denver. Rättvik. K. K. Kramfors. Sydney. Ystad. Dubai. Oj, vänta nu. Är inte det en delstat? Jo, det kanske är. Fan. Jag tror det. Ja, då vann du. Jag är osäker. Ja, då vann jag. Ja. Vad volym det blev. Så kul har vi, Jonny. Det är ett jättefint hus. Ja, jättemodernt. Ja, jättemodernt. Ni vet, det är så här... Stora fönster. Alltså det är ju så vackert. För att det blir ju som att fönstren är som en tavla nästan. Mm. Det är jättevackert så här. Kolla. Här är så att man kan liksom gå mellan sovrummet. In i badrummet. Och ja, det är jättefint. Jag ska visa er terrassen. Så här. Kommer man ut här. Kolla vilket stort fönster. Och så kommer man upp och så finns det en jättestor terrass här. Men jag och Anders, vi kom fram till att alltså, det är stort, men det är så små rum. Så vi kan inte göra det med rum. Nej, för att så här, alltså, jag och Anders, vi behöver ju bara ett sovrum för att vi ska inte ha några barn. Men däremot så om vi ändå köper ett hus där det finns ett extra rum så skulle vi gärna vilja göra det till ett litet gym. Ett litet biorum. Ett litet birum, ett litet kontor och sådär. Och de här rummen, de är så himla små så att det går inte att göra ett litet gym eller vad det nu skulle kunna vara. Jag skulle kunna, alltså, knappt kunna ha de här små rummen som kontor för du vet, jag har så mycket prylar med kameror och stativ och lightboxer. Ja.
Ja, för att mycket av ytan är liksom så här, typ hall, ni vet, död ytor. Så att, nej, det här var inte rätt hus för oss. Men det var väldigt coolt. Mm. Kolla vad stort fönster. För alltså, ett problem som, eller problem, någonting som jag ogillar med vår lägenhet idag är ju att jag upplever den som mörk. Eftersom att vi bara har fönster åt ett håll. Mm. Och vi har ju inte söderläge heller, så att vi ser ju aldrig solen. Så därför så tycker jag att det är viktigt att vi när vi köper ett hus, att vi köper ett ljust hus. Mm. Därför attraherades jag i alla fall utav det här. Men ja, plus att de har en innergård. Alltså jag måste visa det här. Mm. När man kommer in här, ser ni? Det är liksom en liten innergård här. Så rakt igenom där är det liksom köket, kolla. Så det var väldigt så här, väldigt cool planlösning. Titt! Åh, vad söt. Okej, okay. Det blev tyvärr inte något hus idag heller. Men alltså på varje hus, tack älskling, det där blev jättebra. Varje husvisning man går på tar man ändå med sig någonting ifrån. För man hittar alltid någonting som man säger, ja men det här tycker jag var bra, det här ska jag tänka på till nästa gång. Alltså det här vill jag ha. Eller förstår du hur jag menar? Ja. Oj. Vadå? Nej, jag bara kom att tänka på en grej. Det här i Dakar. Jag vet inte om du har läst om det. Nej, ingen aning. Okay. Vad ska vi nu då, älskling? Nu åker vi till Arninge centrum handlar. Sen ska vi hämta bobbarna. Jo, för att nu är vi nämligen i Täby. Och här ligger Arninge centrum. Och där har de en stor djuraffär. Som jag har varit i en gång tidigare, som ni har sett. När vi var och handlade med Rasmus och Ronja. Efter att vi hade varit ute i stugan. Och vi ska åka dit nu. Bara för att se ifall de har någonting kul. Ni kanske såg det. Ifall ni följer mig på Instagram eller på TikTok, så kanske ni har sett att jag och Anders, vi var på hundgym. Och det var ju hur kul som helst. Om ni inte redan har sett det, gå in på min Instagram och kolla på videon som jag la ut där i mitt flöde. Både på TikTok och på Insta. Vänta gud, hur hittar man dit då? Vänta, jag säger här. Arninge centrum. Är det inte bara vänster då? Jag är osäker. Det kanske var. Oh, typ. Är det vänster? Ja. Vet ni vad Anders gjorde? Han tog handsprit i håret när han skulle platta ner sin lugg. Jag skrattar jättemycket. Jag ser! Jag bara körde fram lite grann. Var det där vi var och promenerade förut? Oj, jag vet inte. Det såg ut som det. Nej, men så att vi ska åka till Täby. Nej, vi var på hundgym i torsdags och fredags. Och det var jättekul. Jag blev så inspirerad. Alltså det är det som är det bästa med att gå. Alltså för vi hyrde en sån här privattränare. Eller en instruktör hyrde vi i först en och en halv timme ena dagen och en timme den andra dagen. Och det är så himla nice att göra sånt. För att man blir så inspirerad. Man får typ som en nytändning med hundarna. För att annars blir det ju lätt. Vilket coolt hus. Ja, det är ett företag. Jaha. Ja, men det blir lätt att man så här, det blir lite att man hamnar i vardagslunken efter ett tag. Om man bara går ut med hundarna på samma sträckor hela tiden och sånt där. Så man behöver, alltså det är så himla bra att få nya intryck och träffa folk som så här är engagerade. Som hon, hundtränaren och instruktören. Hon var ju liksom engagerad och inspirerande och sådär. Så, jag har beställt på internet balansbollar. Eller en balansboll har jag köpt. För att vi fick ju testa och stå med hundarna på balansbollar. För att alltså styrketräna. Det var det som vi var på hundgymmet för. Och det var det som vi gick igenom med den här hundinstruktören. Vi pratade om hur man kan fysträna sina hundar. Och att det borde man göra minst en timme om dagen. 5 dagar i veckan. Så, och ett sätt att fysträna på kan vara balansträning. Vi testade också att dra med alltså att hundarna fick dra kedjor. Ja, massor med olika grejer. Och jag har köpt hem sån balansboll. Och så har jag köpt 4 stycken små. Jag kanske inte ska berätta allt. Det blir väldigt mycket. Ja, men jag har köpt lite utrustning i alla fall. Så, alltså tänk er vad kul det hade varit ifall vi någon gång flyttar till en villa.
Och så kan jag bygga ett litet gym. Alltså när jag säger att vi vill ha ett litet hemmagym, då tänker jag typ en cross trainer och sen typ fria vikter. Inte någonting på 100 kvadrat. Nej. Absolut inte. Alltså det är bara för att typ kunna så här vardagsmotionen. Jag kommer fortfarande säkert ha ett gymkort eller typ gå på pilates med mamma eller liksom något sånt också. Men det är nice att bara ha hemma så att man kan liksom, ja, ni vet. Och tänk dig då ifall vi också kan ha en liten hörna till hundarna där de har sin lilla balansboll och så har de, och så vi fick också lära hundarna att gå på löpband. De tyckte det var jättekul. Så då väl vi köper en löpande älskling, då kan ju vi använda det både du och jag, och hundarna kan använda det. Ja, gud ja, det tänkte jag inte ens på. Sen är det ju så här, det är säkert många som tänker på, men herregud, gå ut med dina hundar istället. Ja, men på ett löpband kan man ju göra andra grejer också. Så man ska ju gå på sina utepromenader också. Men just för att få in den här styrketräningen en timme om dagen. För ni vet, man kan ju öka och sänka höjden så här och ja, allt möjligt. Vi fick lära oss så mycket. Och med det sagt så är vi nu på väg till djuraffären i Täby. För att jag tänkte att jag ska titta ifall de har några mer trevliga grejer som Rasmus och Ronja behöver. Vi ska ju åka på, alltså till deras styrketräning som jag nu ska börja med i veckan. Och jag vill ju också köpa såna här små beriknings... eller alltså du vet, de här matskålarna som man fryser in. Typ som en kom, fast i ett annat märke som heter, jag tror man heter Soflex. Toppel heter det själva. Det är en liten, ja, hade jag redigerat den här bloggen så hade jag lagt in en bild. Men det är som en liten, en sån skulle jag vilja köpa. Som en kong, fast mycket större öppning. Bara för att så här, det ska vara roligare för hundarna att äta. Alltså så här, man vill ju berika sina hundar och aktivera dem hela tiden. Men gud, hälften av alla som tittar eller mer har ju inte ens en hund. De är helt ointresserade, Anders. Ja. Så vi kanske avslutar det här. Okej, men en sista grej som jag skulle säga bara var att jag också, vi ska åka på skidresa, jag och Anders och Rasmus och Ronja, över min födelsedag. Och vänster. Det här är höger. Jag ska höger. Ja, men förlåt, jag följde den här. Ja, men djuraffären är ju där. Just det. För jag sa bara Aninge centrum till den här. Vi ska ju åka på över min födelsedag och över alla hjärtans dag, så ska vi åka på skidresa. Men vi ska inte åka i en backe utför. Vi ska åka längd. Ja, så vi har hittat ett ställe dit man får åka med hundar. Hur blev det? Hyrde vi en stuga eller hyrde vi ett hotellrum? En stuga. Ja, just det, vi har ju vi har en egen stuga som vi har med hundarna då. Var det 4 nätter? Ja. 4 nätter. Och vi har hittat alltså ett skidspår. För man får ju inte ha hund i alla skidspår, men vi har hittat ett skidspår där man får åka. Så att vi ska hyra skidor och sådär. Och vi behöver köpa dragselen till Rasmus och Ronja. Men det kan vi förvisso inte göra när inte de är här, antar jag. Men ja, som sagt så ska vi åka skidor med hundarna. Och jag har redan en sån här... vad heter det som jag sätter runt min höft? Jag vet inte vad det heter, men någon bälte om. Ja, någon slags bälte. Och så behöver vi då köpa ett speciellt sele till Rasmus och Ronja som är liksom dragsele. Och sen ett sånt här koppel som är lite längre än vårt vanliga koppel. Och som också har sån här elastiskt. Och nu har vi hittat ett här som är 4 meter. Det finns ett som är 3 meter också. Jag tycker att det är för långt. För långt. Jag med. Ska vi köra på 3 meter då? Ja. Nu smet vi in på Blomsterlandet, tror jag att det här är, som ligger bredvid. För att jag behövde låna toaletten. Men också köpa blommor. Kolla här! Är det här coolt? Anders sa att det här var inte coolt. För jag sa så här, men gud, ska jag inte köpa den här till mamma? Vad tyckte du? Ska jag köpa den till mamma? Ja, nu tycker du det. Har du ångrat dig? Anders gillar inte de här. Jag har aldrig sett något liknande. Det är en blomlighet, det är en vas. Jag förstår inte vad det coola är. Ja, men har du sett något liknande förut? Nej, det har jag inte. Men jag vet inte om det är 300 kronor. Det beror på hur mycket pengar man har. Ja, men det är inte fortfarande 300 kronor. Okej, okay. Nej, då går vi vidare. Åh, den här var väl fin, älskling? Den där var finare. Men gud! Det är ju liksom... Ah, ja, strunt samma. Oj, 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 vad mycket fint. Får du inte gå här? Max, jag tror inte det.
en kund i taget. Jag förstår ju. Ja, men vi är ju samma. Vi är samma. Den tar jag. Jag tar hela vasen och allting för att jag orkar inte stå och linda in i papper och sånt där. Det blir bra. Therese, ta bort. Nu ska jag lämna bilen. Jag ramlar inte nu. Nej. Jag vill gå in här på pressbyrån för att se ifall de har några hundtidningar. Och jag ser här att de har fan tre stycken olika. Jag visste inte ens att det fanns hundar. Oh, jag vet inte ifall ni hörde vad jag sa för någonting, men jag tänkte igår, för jag, ni vet, jag prenumererade på Illustrerad Vetenskap i ett halvår och nu har den prenumerationen tagit slut. Och då tänkte jag, men gud, kanske ska testa någon annan tidning. Jag älskar då att prenumerera på Illustrerad Vetenskap. Men så vill jag ändå liksom testa någonting nytt. Och då tänkte jag, hundtidning, är inte det kul? De hade tre olika varianter. Men en av tidningarna var så här, en kickstart för dig som ny hundägare. Och den andra var på engelska och handlade mest om jakt. Men så hittade jag den här som heter Härliga hund. Mm. Den kanske kan vara kul. Ja, men i alla fall. Så jag har tänkt att jag kanske ska börja prenumerera på den här tidningen. Men jag tänkte att innan jag startar en prenumeration så vill jag helst köpa ett lösnummer för att se ifall det är någonting jag gillar. Och nu har vi tänkt att vi lite snabbt ska svinga förbi. Det var nämligen så här att jag och Anders, vi letar ju alltid efter restauranger och olika grejer som man kan, alltså vi, gud, jag är så, det här hade jag ju velat klippa bort, det är så svårt att uttrycka mig ibland. Jag och Anders, vi vill ju hitta på saker med våra hundar, allt från hundgym till att gå promenader på nya sträckor och ta med dem på restaurang. Och vi letar hela tiden efter restauranger som man får ha hundar på. Och ett ställe som Anders hittade att man får ha hund på är Pinchos på Fridhemsplan. Det stod i någon app som du har. Exakt. Och nu ska vi kolla att det verkligen stämmer. Ja, så att innan vi liksom, för vi ska åka och hämta hundarna nu hos mamma. Men innan vi åker hit med hundarna och strular så tänkte vi, eftersom att det ligger ju bara liksom 200-300 meter ifrån den här tidningsaffären. Så vi knackar på och frågar, stämmer det att man får ta med sig sin vovve in här? Springer du in? Ja, springer in. Ser det öppet ut? Svårt att säga. Här, ta blommorna. Okej. Okay. Hold my flower. Yeah, thanks. Bye. Bye. Lycka till, hälsa. Ha det. Ta det där. Ja. Fin den här var. Han går in. Man fick ta med hund. Man fick? Ja, och vi fick komma om 30 minuter för då var det fast plats. Inte innan? Jo, innan också. Jaha. Men vi kunde inte komma om 2 timmar. Men, vad är det? Tack, vad fint. Tack för att du vaktade Rasmus och Ronja. Två lilla gussis. Hej då. Nu ska vi åka på restaurang. Vi ska åka på restaurangen. Kom. Åh, oh, vilken duktig kille. Bra. Oj, visste du vart vi skulle? Han visste exakt. Igen. Och i mån och suga. Ja, det luktar gott med popcorn där. Vi har precis beställt. Och jag beställde, det var lite dåligt för de hade inte så mycket veganskt tyvärr. De hade 3 rätter och en efterrätt. Och rätterna, det var liksom bara, ena rätten var pommes med ketchup. Den andra rätten var edamamebönor och den tredje rätten var dumplings. Missförstå mig inte, jag är jätteglad att de ens har vegansk mat och att de märker ut vad som är veganskt. Men det fanns inte så jättemycket att äta. Och så fanns det en vegansk chokladboll också. Så att jag har beställt allt det förutom edamamebönorna. För att det var så mycket chili på dem såg ut som på bilden. Så det hoppade jag. Och nu sitter vi här. Vi har bara ätit på Pinchos en gång tidigare när vi var uppe i Sälen. Var det länge sedan? Jättelänge sedan, typ 4-5 år sedan.
Och vi är jätte, alltså det här, jag filmar ju det här samma dag som jag lägger ut den här videon. Så nu är klockan 16:18 och min plan är att jag ska få ut den här videon vid 60. Oj, det är fine. Ja, så det är om en och en halv timme. Ja, så vi ska bara käka här och sen så drar vi hem. Om ni jag vet inte ifall det syns. Litet blåmärke här. Syns det att jag har blåmärke här? Ja, det är lite rött. Nu går jag hem till våran att få Fredrik. Jag har ett märke här. Jag vet inte ifall ni kan se det. Jag har... Det sitter en familj där borta. Jag tror inte jag ska visa. Jag kan inte börja dra upp tröjan. Jag var på en behandling igår. Gua sha. Alltså inte gua sha som är som man gör i ansiktet. Eller det är ju samma verktyg, men som man gör på kroppen. För att jag har hört och sett flera som har pratat om det på YouTube och på Instagram. Att det kan hjälpa mot... hjälpa mot huvudvärk. Och jag har ganska mycket problem med huvudvärk. Men så här ser min rygg ut nu. Ser ni märkena? Oj, hoppas inte jag råkar visa en tutte nu. Men ser ni? Det är ganska dålig video jag ser nu, men... Gud, vad god min ring var. Var den? Ja. Jag försöker visa mina märken på ryggen. Ser ni hur det ser ut? Och hon körde lite här på min arm också, så att jag har haft blåmärken så här på armen. Men det gick bort fort, eller det är inte blåmärken. Det är kapillärerna. Kolla din hund. Vad gör de? Hon letar någonting, hon har en doft på gång. Vad gör du? Vad gör du för något? Vad står du och tittar på? Han ligger där. Ja, men det här gua sha, man tar typ... Ja, men ni vet en sån här gua sha-sten. Oj, undrar om det blir copyright nu när det är en massa sån här musik som är copyright-skyddad. Strunt samma. Ni vet sån här sten som man kör gua sha så här i ansiktet. En sån sten gjorde hon på ryggen. Och så här ser det ut. Vänta, det var en liten tutte där. Ser ni? Och det var så sjukt igår. Gud, jag måste berätta för er medan vi väntar på maten. Det var så sjukt. För att jag fick... ja, det är inte så sjukt i och för sig. Men jag fick panikångest. Jag har inte haft en panikattack. Alltså en riktig panikattack så att det liksom blir svart för ögonen. Jag svimmade där. Jag tror att det var en svimning. För att jag minns inte vad som hände. Alltså det bara, jag satt så här. Jag kom in på det här stället. Jag ska inte berätta så jättelångdraget. Men jag satt på, kom in på hennes studio. Jag åkte till en jätteduktig kvinna som har jättemycket utbildning. Och det ska bli märken, så det är inte som att hon har gjort någonting fel. Ja, men så satt jag med på hennes stol och så började hon hålla på så här. Och vi satt och pratade och hade jättetrevligt. Vi skrattade liksom. Och sen helt plötsligt på en minut så bara, nej men gud, jag måste spy. Alltså jag blev så otroligt illamående. Det kändes som att det var på väg upp. Alltså från 0 till 100 på en minut. Och det blev helt snurrigt. Och jag bara... Och då så sa jag till henne, oj, men gud, jag är helt snurrig. Och då så sa hon, oj, men okej, men kom och sätt dig här. Det svartnade för mina ögon. Det blev helt svart. Så jag var tvungen att... Jag la mig så här. Man sitter upp till en början när man gör den här behandlingen på en massagestol. Och jag satte mig så här. Och hon bara, men kom och sätt dig här. Och jag kunde inte gå, så hon fick... Hon fick göra så här. Kom. Och så ledde hon mig. Jag minns inte det här. Utan det berättade hon. Och så satte hon mig på en stol. Och ja, det sista jag kom, eller sen så när jag vaknade upp igen så sitter jag där och bara rinner svett. Alltså det var så mycket svett. Älskling, stackare. Ja, men det var bara så sjukt för att jag inte haft en riktig panikattack. När det liksom blir svart och jag... Det är som att man svimmar, alltså för mig är det att så här, det blir helt svart och det bara, det kommer så mycket svett och jag minns ingenting. Alltså det blev svart liksom efter att jag satt mig där och till att jag vaknade. Gud, jag känner att jag pratar så osammanhängande. Men det jag skulle säga var, jag har inte haft panikångest på flera år. Men det var något som hände när hon tryckte här. Och hon sa det, att det är inte helt ovanligt att typ, just när man håller på så här och gör gua sha här i nacken, att man... Man kan bli yr och man kan bli illamående. Vad har du att säga?
Jag tycker att det är helt sjukt att det hände. Men det är bra att du ändå stannade kvar där. Och hanterade liksom läget. Ja, i vanliga fall så hade jag bara velat fly och dra. Men jag stannade. Vad tycker ni om att jag har den här gamla kameran idag? Känns det bra? Okej, nu lägger jag på. Puss! Okej, men jag måste sluta säga hejdå. Nu har drinken kommit, älskling. Ja. Skål. Skål. De har inte lika många rätter här som de har i Göteborg. Har de inte? Här är inte ens 20. Nej, det var jättefå rätter. Ja. Sen matkoman visade ju 29 rätter i Göteborg. Jaha. Ja. Då har vi varit lurade av dem också. Alkoholfri. Jag ska köra bil här. Ja, vad bra. Jag vill bara inte att någon ska tro att jag sitter här och dricker och sen så kör jag. Jag dricker alkoholfritt också, fast jag har spetsat den. Bilden med egen vodka. Den var jättegod. Den är snart slut. Oj, oj, oj. Jag är jättehungrig. Är maten här snart? Nej. Är du nöjd nu? Ja, det här blir bra. Det här blir bra. Sen har vi en utmaning. En liten chokladboll. Nu är vi hemma! De är hemma nu. Varför är ni så tokiga? Nu är vi hemma. Åh nej, och jag kom på att jag glömde grejerna, det som vi köpte inne på djuraffären glömde jag ner i bilen. Så jävla skönt, av med BH, det första man gör när man kommer hem. Hörrni, jag... Nej, lilla, dra av BH. Joho, nipples are free. Nipples are free. Okej, men hörrni, jag tycker att det ska bli intressant själv att se den här videon. Jag har aldrig gjort någon sån här typ av video där den liksom är helt oredigerad. Så det ska bli intressant. Men jag kan tänka mig att den är väldigt slow tv så att säga. Alltså det är ointressant fakta. Ni vet, ibland så kan jag börja prata så himla mycket. Och det är därför jag brukar klippa bort sånt. Men med det sagt, jag vet inte hur ni kommer reagera på den här videon. Så det ska bli kul att läsa era kommentarer nere i kommentarsfältet. Ni får jättegärna lämna. Nej men, gud, jag är helt slut faktiskt. Vi blev så jävla trötta. Alltså vi blev verkligen panikhungriga när vi satt oss inne på Pinchos. För först kände jag inte alls särskilt hungrig, men sen blev jag jättehungrig. Och nu, okej, hörni, jag måste lägga upp den här videon nu så att jag säger hej då. Hej då. Och du vill ha mat. Ja, du ska få mat, självklart. Hörrni, vi ses nästa vecka. Hoppas att ni gillade videon. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Puss och kram. Hej då.